vissa saker kan man inte veta förrän de inträffar. Och jag vet inte om jag någonsin kommer att bli mamma. Men för en liten stund så tänkte jag låtsas att jag gör detsamma och läsa en text till min framtida och eventuella son. Som går så här. Älskling. Hur ska jag kunna måla väggarna rosa i ditt rum? Utan att du framstår som lite efterbliven och dum. Du kanske förstår en dag när du blir stor varför jag vill klä dig i blommiga tröjor och glittriga skor utan att vara någon feministaktivistmor. För jag vill höra dig skrika på jämställdhetsbarrikader. Jag vill se dig bli en blöjbytande fader, men i affären där står leksaker i knivskarpa rader. Och hur ska du kunna välja mellan Barbie-hästar och monsterbästar? Och vad ska jag säga när du säger mamma? Jag vet hur det är. Man får vänner och respekt med ett verklighetstroget gevär. Jag kan ju knappast säga till. När du leker soldat eller sjörövare är du. Och dina vänner är framtida förövare. För hur ger man en liten parvelperspektiv? När till och med Bamse är genomnormativ. Jag kan ju knappast svara tvärt att joho. Tarsan var också en mjukis, längst in i hjärtat, och han hade nog mått bättre om han sa som det var, för det är inte lätt att ha en apa till far. Och vad ska jag säga när du kommer hem 15 år och olyckligt kär? Knappast att du vet ingenting. Om hur jävlig kärleken är för dina flickvänner. Som inte kan känna det de känner utan att tvingas in i en form, i en norm. De inte väljer, som blundar och hoppas och ler när de sväljer. Så hur ska jag kunna förklara pornografin? Säg att den görs av maktgalna svin när du kan hitta njutning så farligt lätt på ett större och större internet. Jag vill tala om hur två kan bli ett på ett obeskrivligt ljuvligt och könlöst sätt. Men den här världen kommer göra allt för att du ska bli man. Och jag kommer göra vad jag kan för att du ska bli människa. Mer än kön. Men hur tackar man nej till ett obegränsat sexliv, till en högre lön? Du är ju vinnare i ett orättvist spel och det är ditt ansvar att förändra. Men inte ditt fel. Så gråt, min son. Det är mer än okej. Det är för jävligt att vara kille. Nästan lika jobbigt som att vara tjej.